Hej och välkomna tillbaka till en ny video. Jag heter Jonas Livros och jag är lite sjuk, men det ska inte hindra mig från att bygga en cabriolet. Just a prank. It was just a prank. This is no Mercedes, this is a Opel. Jaha du, det tog tejpen slut. Perfekt. Det var bra tejpen fast när det regnar ute, det är perfekt det. Förbannade jävla skit, jävla. Vad fan är det här för skit? Det är skit med skräpar. Det syns jag. Det kan ju vara dålig gammal bensin i, det vet ni aldrig. Jag får se då. Fuskigt. Men här...